påsk igen och vi är på väg ut på utvandrarleden. Vi startar här i Kärdersdal och vi kommer att gå en bit på utvandrarleden och sen så gör vi vår egen lilla tur resten av vägen. För vi kommer gå lite utanför kartan eller lite utanför leden för att komma tillbaka igen. 2 dagars tur. Ska bli spännande. Vädret är fantastiskt. Och det är väl bara att ge sig på det. Ses om ett tag. Lägg ner. Nu tappar du ditt liggunderlag. Det är min tur då.
kommer ju till för. Och kalhygge. Och en liten sjö. Peter Wig som i kylskåp. Rejält kalhygge. Men det är väl rensat. Och soligt och fint väder är det. Duktigt översvämmat där borta. Kan man se på de där träden som nog normalt inte står i vatten. Nu är vi på Utvandrarleden och på pilgrimsleden Sigfridsleden. Och det här ska den ju inte finnas egentligen. Men den finns ju. Det är en översvämmad ställe till. Men det här är ju beviset. Ja, nu är vi i Småland. Nu har vi gått säkert 500 meter. 1,5 kilometer sen förra ölpausen. Skål! Den här filmen. Typ. Hur långt är från maten då blir det? Vi har gått 3,8. Ja, sen vi började. Vi har lagt till 500 meter på det. Framme vid Korvar. Det blir lunch. Wow. Hallå. Hallå. Här ska vi äta då. Det är klockan 10:08 på morgonen den 28 mars 2021 och nu är det påsktur på gång. Och vi utgår från Kärlsdal i Småland nere vid Ronnebån
och ska gå en runda på Utvandrarleden. Ungefär 4 mil. Söderut, ja. Och det blir en 2,5 mil idag och 1,5 mil på onsdag. Och sen så blir det en sista halvmil på torsdagen innan vi blir hämtade och ska tillbaka hit igen. Kan bli en bra tur. De har lovat 18 grader varmt idag och 15 imorgon. Lite molnigt är det idag, men vi hoppas på solen kommer fram framåt dagen. Kan bli en riktigt bra tur faktiskt. Vi får hoppas på det. Ja, absolut. Yes, nu kör vi! Kanot-issättsplatsen vid bro. Nu har vi kommit fram till Domarringen som ligger nere vid Flåboda plantskola. Plantskolan ligger här. Det är Södra Skogsägarnas plantering för träd och annat ute i skogen. Här har vi då domarringarna här inne. Det här är ungefär 50 minuter efter vi gick från Källersdal. Vi har gått 3,5 kilometer ungefär. Har vi Domarringen. Så ligger där sjö här nere. Här är det Flåboda Domarring. Här vid Flåboda backe heter här där Domarringen ligger. Här kan man hyra en liten, på något vis ny stuga. Ringer man bara så får man koden till nyckelskåpet. Och här finns, här är då plantskolan, så finns det lite bord och bänkar. Och så är stugan här borta, en liten med 2 bäddar. Peter står. Här finns även ett utedass lite längre bort som vi kanske kan se där. Litet trevligt ställe vid med utsikt över sjön som tillhör Ronneby-systemet. Det finns även en liten brygga där nere. Så här står vi i solen här. Ute vid Ronnebyån som ligger här bakom. Jag kan inte se det så bra i och med att det är sol. Ute på ett kalhygge på väg ner mot Konga. Vi har gått 6 kilometer ungefär nu. Allting går bra. Vi håller tempo på 4,5 kilometer timmen ungefär. Peter han så här framåt och väntar. Då har vi kommit fram till Vieboda, Gravrösen. Ligger då i anslutning till den gamla bebyggelsen i Vieboda. Kan man se lite stenhögar lite överallt. Och i mitten där uppe så är det stora döset.
Den stora dösen. Ja. Ja. Fram till någonting som heter Klostergrottan. Det verkar nästan som skulle vara 2 grottor, för här är en. Ganska mest i sten. Sätter Peter där. Från yngre stenålder. Okay. Ja, här är en stor gata här inne. Lite frukt. Så har vi gått 6 kilometer ungefär. Och det var ett lätt vandring. Solen skiner. Och det är varmt och gott. Det är det säkert. Jag undrar Peter vad fan jag hittar på. Så det är det. Han är precis. Vi kunde inte önska oss bättre väder första dagen på den här påskvandringen. Och vi har kommit ungefär halvvägs. Och vi kommer på att vi kommer vara framme alldeles tidigt. Så att vi kommer ha en paus om en halvtimme ungefär. En längre sån, en timmes paus. Gör lite kaffe. Och götta oss lite i solen. Klarblå himmel som sagt. Lite svettigt. Och det märks man inte har varit ute och vandrat i november. Och det är lite tufft för benen. För dåligt tränade helt enkelt. Det blir säkert bra.
Så, då är vi på väg. Sista 100 meterna till vindskyddet här. Som vi hade tänkt vi skulle bosätta oss i. Jag tror jag har fler vildsvin än människor i alla fall. Men det ligger ganska vettigt. Vindskyddet i sig är väl inget lyxvindskydd. Vi var här i går och räckade lite så vi visste var vi skulle hem. Det är fördelen när man bor i närheten av leden. Superlugn vandring idag. Vi har gått en mil ungefär, 11 kanske. Satt några långa pauser. Vi kom iväg tidigt så att haft en lugn dag, men det är alltid bra att börja med en lugn dag när man inte är riktigt i form längre och inte vandrat sedan i november. Men en mil första dagen så är väl lagom för oss med full packning då för 3 dagar ute. Jag har väl 25 kilo ungefär på ryggen. Ja, vi dasset. Ingen jättehöjdare men det funkar väl. Så ligger vindskyddet här framme. Rätt litet. Nej, vi ska nog sova gott här. Byggstoffer. Nej. Ska jag använda dem här nu? Ja. Ska Peter testa sin nya vattenrening. Se hur det kan funka. Katadyn någonting. Hiker Pro. Testar vi det. Det verkar ju funka. Oh ja. Oj! Nej, det var inte. Learning by doing. Yes. Tryck. Man ska pumpa så fort.
Ja, då har vi fått upp vår kvällseld. Fick bygga om hela eldstaden för den var inte särskilt bra. Men nu är den ordentlig. Med fyllnad i botten och det hela. Så vi har kämpat. Sen har vi hämtat halva skogen och den brinner nu. Och vi har det riktigt gott. Radion spelar. Gött. Peter han är här. Om man kan se honom i mörkret. Klockan är någonstans 8:15 och nu håller vi det ett tag till. Vi har som sagt rätt mycket bränne. Vi har sågat i flera timmar. Så vi ska ha bränne till kvällen. Det har ju varit snö och djävulskap fram till för några dagar sedan. Men det har faktiskt hunnit torka upp veden som vi hittar här. Det är granskog i närheten så det är en fördel. Men ja, gött är det. Så vi får se när vi kryper ner i sovsäckarna. Det ska bli någon minusgrad eller 2 kanske i natt. Men det är ingen fara. Det är lugnt. Sen var vi på väg, precis ätit lunch. Vid Hästabäcken. Ett litet, inte vindskydd men en grillhydda. Vid Hästabäcken. Byggt 2004. Fint faktiskt. Fin grillplats där inne men det var kallt. Inne i stugan så vi satt ute och käkade våra frystorkade måltider. Och nu är vi på väg mot Bondestorp tror jag det heter. Genom skogen. Och vi har 7 kilometer kvar idag. Gissar vi. Vi är snart framme vid vår lägerplats för i kväll. Har blåst lite grann. Den graden ser lite farlig ut. Men sen vi kan klara oss under. Ny dag, 3:e dag. Jag har sovit i skogen utanför vad sa jag kommer ihåg namnet. Håkanstorp, norr Håkanstorp kan man säga. I hängmattor. Kommer väl ett foto eller något sånt från Peter sen. För filma inte i läget. Men så bra Peter, han sov inte för jag snarkade. Och sen snarkade Peter så då sov inte jag. Och så började det regna mitt i natten. Gjorde ingenting direkt men det var lite trist sista dagen att packa ihop blöta tarpar. Så det får hem och hängas på tork. Ja, vi ska gå till Korra och sen så ska vi gå vidare till Kärvesdal så är vi framme hemma igen. Vi ses om ett tag. Titta på kosläpp höll jag på att säga. De är ute och kör vattenpassagen. Så har vi vår sista paus kanske på turen.
har vi varit på Korrö, ätit lunch. Klockan är 2 nu. Vi tog en lång lunch på 1,5 timme tror jag. Med kaffe och det hela, det var gött. Så nu är vi lite halvslöa så vi går lite långsamt sista biten. Men det är lugnt och stilla, helt vildstilla är det nu. Disigt. Men det är inte speciellt kallt så det är precis lagom temperatur och gå. Vi kommer gå till Kärrlösdal här nu längs med Ronnebån. Sista sträckningen, vi har 3 kilometer kvar. Och sen är vi hemma. Och sen så ska vi köra runt och hämta bilar. Lite överallt. Och sen är dagen slut. Vi kommer tillbaka när vi är på väg mot målet. Ja, nu är vi ett par 100 meter från Kärrlösdal. Klarat av den här påskvandringen 2022. Allting har gått bra. Vi har inte haft några problem överhuvudtaget egentligen. Det har blivit mellan 12 och mellan 11 och idag 14 kilometer var dag. Så det har blivit bra. Får se när den här för filmen kommer ut. Men det blir väl ett hopklipp utav hela utvandrarleden tänker jag. Vi får se. Snart framme. Kan sitta fint. Nu är vi framme. Äntligen.